Att dö är något vi alla människor kommer att göra förr eller senare. Men ibland går det här snabbare än vad vi kanske har tänkt. Ibland kan en osannolik händelse eller ett dåligt beslut leda till döden. Idag ska vi titta på 10 ovanliga och kanske också lite dumma sätt som folk har dött på. Vi kan börja i Sverige år 1771. Den dåvarande kungen av Sverige, Adolf Fredrik, hade under en tid haft problem med sin hälsa. Huvudvärk, migränanfall, magont och förkylningar som kom och gick. Och en vacker dag, den 12 februari 1771, åt kungen ihjäl sig. Ja, du hörde rätt. Måltiden som blev hans död bestod av surkål, kött, rotfrukter, hummer, kaviar, böckling, det är en typ av fisk, och sköljde ner allt med champagne. Men det slutade inte där. Eftersom det också var fet tisdagen så avslutade kungen sin måltid genom att äta semlor, eller hetvägg som det kallades på den tiden. Det är när man äter en semla i en djup tallrik med varm mjölk. Hur som helst, kungen tryckte i sig 14 stycken semlor och lite senare på kvällen kände han sig yr och föll livlös ner på golvet. Den stora måltiden hade gett honom en stroke och han är nu för evigt känd som kungen som åt ihjäl sig. Gary Hoy var en advokat i Toronto som år 1993 var med om en olyckshändelse. Han jobbade på den 24:e våningen i en skyskrapa som kallades för Toronto Dominion Center och Gary var fascinerad över hur stora fönster byggnaden hade. Under tiden han jobbade där hade han kommit på ett litet partytryck där han kastade sig själv mot fönstren för att visa hur säkra och robusta de var. En dag, den 9 juli 1993, hade advokatfirman studiebesök och Gary gav juridikstudenterna en rundtur och bestämde sig för att göra sitt partytrick för att imponera på studenterna. Gary tog sats, kastade sig mot ett av fönstren, men istället för att studsa mot fönstret som vanligt så lossnade fönstret från ramen där den satt fast och Gary åkte ut och föll 24 våningar ner till sin död. Den 6 januari 2015 i Taiwan, en 32-årig man vars efternamn var Sei steg in på ett internetcafé. Han var en stamkund där och brukade ofta spela i flera dagar i rad. Anställda har berättat att när han blev trött så sov han i sin stol. Men den här gången skulle hans besök på internetcaféet bli den sista. Sei satte sig vid en dator och började att spela. Han spelade nonstop i hela 3 dagar. Efter de här 3 dagarna orkade kroppen inte längre den fysiska och psykiska påfrestningen utan någon paus för mat eller sömn och han föll ihop över skrivbordet. Hjärtat hade slutat att slå. Personalen och besökarna var helt ovetande om det här och trodde att han sov. Han låg död på skrivbordet i flera timmar innan en av personalen upptäckte att han inte andades och förde honom till sjukhuset. Men det var redan för sent. Då åker vi till Frankrike och år 1912. En man vid namn Franz Reichelt som var en skräddare hade uppfunnit något som han trodde skulle revolutionera flygindustrin. Han hade uppfunnit en typ av fallskärmskostym. Den var tänkt att fungera som en normal flygdräkt men att den snabbt kunde utlösas till att användas som en fallskärm vid en nödsituation. Det skulle kunna rädda livet på piloter vars flygplan drabbades av något tekniskt fel. Den 4 februari 1912 skulle han demonstrera sin uppfinning offentligt och demonstrationen skulle genomföras från Eiffeltornet. Från början hade han tänkt att genomföra testet med en docka men bestämde sig i sista stund för att genomföra testet själv. Det skulle verka mer övertygande, tyckte han.
Så den 4 februari klättrade han upp till Eiffeltornets första avsats, som är cirka 60 meter över marken, och kastade sig ut. Men dräkten fungerade inte och Frans föll rakt ner i marken och dog direkt framför publik och journalister som hade samlats på platsen. Tycho Brahe var en dansk astronom som levde sent under 1500-talet och precis i början av 1600-talet. Den 13 oktober 1601 deltog han på en stor middagstillställning i Prag. Enligt den här historien så drack Tycho mycket under den här festen, men vägrade att lämna middagsbordet för att gå på toaletten eftersom han ansåg att det var ohövligt att lämna bordet innan festen var över. Det här gjorde så att han höll sig från att urinera under flera timmar och det ledde till en massiv överbelastning i urinblåsan. När festen var över kunde han inte urinera ordentligt, trots att han verkligen behövde, och 11 dagar efter middagen dog han, bara 54 år gammal. Dödsorsaken kan ha varit urinförgiftning och eller urinvägsinfektion. År 1958 hände något tragiskt under en live-tv-sändning i Storbritannien. Gareth Jones, en brittisk skådespelare, var mitt i en föreställning av en pjäs när ödet tog en annan vändning. Karaktären som Gareth Jones spelade skulle i pjäsen drabbas av en hjärtattack. Av en otrolig slump så började Gareth själv känna sig sjuk under föreställningen och precis som karaktären i pjäsen så drabbades han också av en hjärtattack. På riktigt. Hans skådespelarkollegor runt honom och även publiken blev imponerade över hans övertygande sätt att skådespela en hjärtattack. Men ganska snart blev det uppenbart att något var fel och sändningen stoppades. Ambulans tillkallades, men det var för sent och Gareth Jones avled bakom kulisserna några minuter senare. Isadora Duncan, född 1877 i San Francisco, USA, var en välkänd dansös som ansågs vara den moderna dansens grundare. Men det var inte bara hennes dans som gjorde henne känd utan även hennes död. Den 14 september 1927 i Nice i Frankrike var hon på väg hem efter en kväll ute på stan. Hon satt som passagerare i sin Amilcar CGSS som hon hade gett smeknamnet Bugatti, en bil som inte hade något tak. Den natten hade Isadora på sig en lång halsduk av silke och när hon satt där i bilen och åkte så blåste den långa halsduken med vinden bakom henne. På något sätt så lyckades halsduken fastna i ett av bakdäcken och lindade snabbt in sig runt däcket. Halsduken sträcktes bakåt och ströp henne och med en våldsam kraft drogs hon ut från den öppna bilen. Hon dog omedelbart. Kan ett sugrör leda till någons död? Elena Struthers Gardner, en 60 år gammal pensionerad professionell kapplöpningsryttare från Storbritannien, var med om en osannolik händelse. En dag när hon var i sitt hem höll hon i en dryck. Drycken var inuti en glasburk med ett skruvlock och med ett metallsugrör där i. När hon var på väg från ett rum till ett annat rum så snubblade hon till och ramlade framåt, rakt ner på drickan som hon höll i handen. Sugröret gick in genom hennes ena öga och sen in i hjärnan, vilket orsakade hennes död. År 1982 i Arizona, USA var David Grundman och hans kompis ute i öknen för att skjuta kaktusar. Lite för skojs skull sådär. De brukade göra den här aktiviteten tillsammans och deras mål var de så kallade saguaru-kaktusarna som kan bli upp till 12 meter höga och väga flera ton. När David sköt på en av dessa kaktusar så bröts den av, föll och krossade honom.
Clement Vallandigham var en advokat och politiker från Dayton, Ohio i USA under mitten av 1800-talet. År 1871 försvarade han en man vid namn Thomas McGeehan som anklagades för att ha mördat en viss Tom Myers genom att skjuta honom under ett bråk i en bar. Advokat Clement försvar baserades på att Tom Myers hade dragit sitt eget vapen från sin ficka i ett försök att skrämma eller att skada Thomas, men hade råkat skjuta sig själv oavsiktligt och råkat döda sig själv. För att övertyga juryn om den här teorin bestämde sig Clement för att återskapa händelsen. Han använde ett vapen som han trodde var oladdat och la den i fickan. Sen försökte han visa hur han trodde att Tom Myers hade gjort. Olyckligtvis hade Clement valt ett vapen som var laddat. Och istället för att utföra en harmlös demonstration så avfyrades vapnet och han sköt sig själv i magen. Han fördes till sjukhus omedelbart, men hans skador var för allvarliga och han dog dagen efter. Ironiskt nog gav Clements olyckliga demonstration det övertygande bevis som juryn behövde. De friade Thomas McGeehan, övertygade om att Tom Myers hade kunnat skjuta sig själv på det sätt som Clement hade demonstrerat. Hans död, tragisk som den var, lyckades på något sätt uppnå det resultat han hoppades på i rätten. Det var 10 konstiga sätt som folk har dött på. Lämna gärna en tumme upp om du tycker att videon förtjänade det och glöm inte att prenumerera på kanalen för att inte missa kommande videos. Och som alltid, tack för att du har tittat.